Erik Lund, välkommen till ÖSK. Hur känns det här? Eh, tack så jättemycket. Det känns eh, jättebra och det ska bli jättekul att spela här och försöka hjälpa laget. Det blev snabba ryck kan jag tänka mig. Adam Johansson kom in till IFK Göteborg. Hur, hur har turen gått? Eh, ja, när vi fick reda på det då så började jag och min agent kolla på lite klubbar och så kom ÖSK in i bilden och verkade jätteintresserade. Så... Då följde det sig ganska naturligt att det blev så. Vad vet du om ÖSK som klubb som sen tidigare? Nej, jag vet ju att de har varit i Allsvenskan i, i många år. Liksom, och att de, att det, när jag kom hit så fick jag ett väldigt gott intryck. och så där. Det kändes som en väldigt proffsig klubb och värdig Allsvenskan. Du kom hit innan helgen precis, eller hur länge har du varit här? Ja, jag åkte upp hit i, i fredags och var här över dagen. Och sen Gick flyttlasset i söndags. Innan det var i Göteborg. Du kommer inte ifrån från Göteborg va? Eh, nej, jag är ifrån är eh, Och Sen innan jag gick till Blåvitt så var jag i, i Aston Villas eh, reserv och ungdomslag i tre år. Okay. Om man ska säga någonting om dig som fotbollsspelare. Har du spelat på fler positioner än högerback? Eh, jag kan väl spela lite Lite vänsterback och även spelat lite in i mitt fält i, i mina yngre dagar. Men jag spelar allra helst högerback. Mm. Stort lycka till nu och välkommen till klubben. Ja, tack så mycket.